Missödet gjorde honom fullkomligt bindgalen. Din helvetes son till en sköka, kan du inte bära en tegelpanna till taket, du jävla bastard! Det var så det osade kring taknocken. Efteråt har jag förstått att det måste ha varit hans sätt att orka. Han svor sig igenom arbetsdagen just för att han innerst inne hatade kroppsarbete. I det fallet var vi lika. Morfar var trots sitt yrkesval, eller hade han ens valt det själv, i grunden en tankens och en ordets man. Han hatade både cementblandaren och traktorn. Det var bara ett sätt att få in stålar till hushållet. Att förverkliga sig genom sitt arbete var inte att tänka på. Intuitivt förstod jag att man fick ta morfars utbrott med en klackspark. Min mamma älskade sin pappa och det gjorde jag också. Däremot blev mina kompisar alldeles vettförskrämda när gubben gick igång på alla cylindrarna och tacka för det. Speciellt när vi skulle hjälpa till på gården var han i sitt esse. Förbannade ungjävlar, ni går som om ni hade betong i fötterna. Ett liknande beteende kunde även uppvisas om någon retade honom politiskt. Min äldre kusin var fin på att få morfar att bli ilsken. De kunde sitta och diskutera och plötsligt fanns det inga förmildrande omständigheter alls. Då var alla andra idioter. Även mormor var den orädda typen och kunde visa upp ett sjujädra temperament. Klagade alltid på att hon ständigt slet för att få hushållet att fungera. Ungarna måste kläs, golven bonas och kungatallrikarna dammas. Men samtidigt såg hon sig aldrig som underlägsen min morfar. De hade olika roller, helt enkelt. Han blandade betong och hon köttfärssmet. Det var ett familjeföretag som måste skötas. Dagens feminister hade hon bara skrattat åt och kallat deras teorier för trams. Till skillnad mot morfar, som bara bestraffade med ord, kunde hon ta en sked och drämma till mig i pannan om jag hade varit olydig.